Hejsan hejsan mina kära youtubers, det är jag igen, The Prince G, som ni redan känner till. Jag är tillbaka i the studio. You already know, det är jag och jag är här i the studio som vanligt och gör mina reaktioner. Så, idag ska jag reagera på en helt ny musikvideo. Jag tror att det är en rapplåt. Men det är en artist och det är en video, eller det är en video som jag har fått rekommendationen att reagera på av en av mina subscribers. Och jag hoppas att ni kommer tycka om det, för det här kommer bli väldigt, väldigt intressant, bara så ni vet det. Så det här kommer bli sjukt bra, så jag kan knappt vänta på det. Så den här artisten heter Nidem Juk, sorry att jag uttalade det fel kanske. Kanske jag uttalade det ännu en gång fel, men jag försöker uttala det så rätt som möjligt. Juk, jag vet inte, men det låter lite mer som turkisk namn eller något liknande. Det låter lite mer turkiskt, tycker jag i alla fall, så ja, Juk. Och musikvideon heter Russian, officiell video. Och den här videon släpptes ut den 15 december 2017, så det är en månad sen och jag ska göra en reaktion till det. Okej? Okay? Så det är en video som har blivit rekommenderad av en av mina prenumeranter, så det, jag ska försöka titta på det. Och för att inte slösa bort ännu mer tid ska vi dyka in och titta på vad Nidem Juk har att säga eller har rappat eller sjungit i den här låten. Let's find out. Yeah. Så det är vem som var tillbaka. Det här ser ut som Örebro faktiskt. Bossar i pung. Oh my god. Dagens ungdomar där de rappar alltså. För mycket svordomar. Let's continue. Riktigt bra message alltså. Han är där helt ensam, har tappat hoppet i, har tappat känslan. En dag, han är där helt ensam, har tappat hoppet i, har tappat känslan. Det är ursen efter pulver och droger, det är ursen efter guldet och droger. Har gett grabben massa frågor, har gett grabben massa psykoser. Det är ursen efter pulver och droger, det är ursen efter guldet och droger. Han är alltid rädd och alltid svartklädd. Är ingen hero, bär ingen mantel. Han siktar och prickar dessa mandems. I slutändan han är ensam och han faller. Han var kär i en grej, det var ju grammen. Nu hans historia, den är begravd i
Not bad. I mean, damn, that was cold. That was cold. Alltså, där. Det är en riktig masterpiece. Alltså, det är en riktigt bra historia, riktigt bra budskap också, tycker jag. Och det är det som händer just nu, alltså, bland ungdomarna. Det är så pass bra att det kan ge riktigt bra budskap till ungdomarna. Alltså, riktigt tung låt. Riktigt tung låt, måste jag säga, till det här. Det är riktigt dope. Riktigt dope. För alltså, det är bara tråkigt och fruktansvärt med det som händer med ungdomarna. Inte bara i Sverige, men bland ungdomarna i stort sett över hela världen. Det hände också så i Frankrike till exempel, i USA. Oh, Jesus Christ, i USA. Det går inte att säga till det, men att det finns också här i Sverige liksom, alltså det är... Nej, alltså be careful med vilka du umgås med. Och det här med droger och allt det där, alltså please stay away from it. Please stay away from it, alltså, för annars det kommer bli klippta precis som det är på musikvideo, förstår ni? Så please, ungdomarna, alltså ni som är typ i gymnasiet eller i högstadiet, oavsett vad, alltså stay away from the drugs och stay away from other people who are not good influence. Alltså de som är inte bra förebilder, de som ni ser redan har vapen och de som säljer knark, allt det där, stay away from them, please. Okej? Okay? Precis som i musikvideon här, alltså det här är det som kan hända. För det här kan vara en riktig, alltså den är baserad säkert på en sann historia, men det kan också hända i verkligheten. Så be careful. Ni som är unga, alltså youth of today, be careful. Så ni som har precis tittat på min video och min reaktion, eller förlåt, ni som har precis tittat på min reaktion, gör så att ni prenumererar på min kanal. Subscribe, tryck på den röda knappen och jag kommer lägga till den originala länken down below. Som vanligt, det är det jag brukar alltid göra. Så ni som vill titta på den originala länken, den originala videon, jag tycker att ni ska titta först på videon innan ni tittar på min reaktion. Det är alltid bra liksom. Alltså, jag tycker att det ska vara schysst att stödja de som har gjort videon och sen ni tittar på i reaktioner på de andra YouTuber, vad de tycker. För det, annars då samtidigt så stödjer ni den som har gjort den originala videon och ni stödjer också oss som håller på att reagera på videorna. Så gör så, don't hesitate, okej? Okay? Tveka inte och tack så mycket, tack ännu en gång. Så vi ses, peace.